Flera män, flera kvinnor. Ett destination, en restaurang. God sushi. Där satt den. Sushi. Nu har vi äntligen hittat ett sushi-ställe. Det är en massa fancy, fancy sushi-bitar. God morgon. Idag tänkte vi dra iväg och göra lite skolarbete. Vi har verkligen ingenting på armarna, är jätteluftig. Ja, men det är ju så det ska vara. Mm. Ja, men alltså, det är så sjuk skillnad när man kollar. Jag var lite så här, va? Vad hände? Här har vi då en sin och sånt. Vi ska krossa dem jävla. Kom igen Camilla! In! Kom igen! Där är jag! Fan nu! Kom igen Camilla! Ja, vad tycker du om matchen hittills? Du, hittills så jävla bra. De är så duktiga. Vad står ställningen? 2-0. 2-0. Det är det, Tagge! Vad står ställningen? 60. Fotboll, här kommer du! Ordentligt sätt. Camilla här.
då är vi på väg mot Hansson och vi sitter i årande trafikstoppning. Ja, man kan ju ha dålig utsikt när man äter också.